Välkomna ska ni vara hem till Mossbergs garage. Här står det en jävla massa bråte. Den ena ädlare än den andra. Jag fick ett paket igår från Grevens nya styrpinnar. Och när jag fick dem så kom jag att tänka på en sak. En händelse för 7 år sedan som lärde mig jävligt mycket. Apropå styrpinnar. Man ska snåla på rätt grejer i racing. Vissa saker ska vara lite dyrt. Styrpinnar, det ska vara dyrt. Ni känner till Anderstorp, 2010. Var det? Ni vet hur det är. Långrakan där. Fyran, femman, sexan. Och då går det ju alltså. Det måste ju gå 250, 60, 70 beroende på den med eller motvind där på en sexan. Ben, ner tvåan. Trean, bort mot den där halkhögen där så. Tvåan. Sen kommer man ju då ut på gamla start och mål. Tvåan, trean, fyran. Och man kommer ju faktiskt upp på femman, sexan också. Femman. Så även där måste det gå 200 plus. Och in då i den där långa höger där det ju går och bromsa förbannat sent alltså, vilket jag ju försökt göra då. Och så fyran, trean. Och precis när jag slutar bromsa och lägger på gång och går in där i kröken. Jag burkar inte så mycket, men ändå man belastar lite så. Så gick styret då. Och det säger ju en del om hur fort det gick, eller snarare bristen på fart. Att jag faktiskt klarade det utan att dura upp. Så det är liksom styret. Jag fick tag på tanken då. Och liksom vingla runt med vänster hand på styret. Och ut ända ut till bankanten. Och kom runt. Och ja. Det blev jag stående. Och vad hände då? Jo. Då kunde jag ju minnas. Att 1,5 år tidigare hade jag ju haft en liten mysvurpa nere i chikanen. På Falkenbergsbanan. Gått omkull. Det blev en liten skrapa igen. Det så. Ja, men det såg ju okej ut. Det är ju bara att köra på. Så ni har då den här gått av. Det kunde man ju se. Halva styret gick av den gången. Så det hade varit ett gammalt brott. På halva pinnen här. Och sen då. Tack och lov. Så klarade jag ju hela inbromsningen där från 200 plus. Tänk om, varför gick den inte av med en gång? Det undrar jag fortfarande. Utan istället så. Precis när jag hade slutat bromsa. Och så hängde in. Så, tips från coachen, en som har varit med. Snåla på maten, ät knäckebröd, ät pasta. Men köp dyra styrpinnar. De ska bytas så fort det är en repa i dem. Tack ska ni ha. Hej då.